Vad är det? Inget. Är du ledsen? Nej. Alltså, gud. Jag blir så trött. Du ska bara ändra dig hela tiden. Alltså, först så tycker du inte ens om Johan. Och sen är plötsligt, då är du kär i han. Fan vad du tjatar. Nej, men du är aldrig nöjd. Du får precis allt det du vill ha. Vadå får jag allt som jag vill? Vad vet du om det? Vad fan vet du om det?